fan händer? Uppsala. Vad fan händer? Yo! Cleo och Kristina Amparo. Oh! Train Spotters. Oh! Nej Nej Fantastic. Oh! Random Bastards. Yo! Academics. Oh! Gonzaro. Oh! Brodion och Friman. Oh! Chefen. Chefen, inte att glömma, bästa DJ. Yo! Du vet vart du ska vara 17 april, flustret Uppsala. Peace. Yo!